Ja, jag skulle vilja säga någonting. Jag tycker att det är bedrövligt hur det har blivit i den här stan. Jag har bott här och är 50 år. Och när jag, för 10 år sedan ungefär så började det förändras. Jag går inte ut med min hund efter att det har blivit mörkt. Och går jag ut med henne, då har jag ett försvarsspray i handen och gärna någon med mig. Och så har jag handen på SOS-knappen. Jag bor mitt i centrala Göteborg och jag har aldrig varit med om någonting sånt här. Så den som säger att anmälningsbenägenheten har ökat, nej. Det är bara att titta hur det ser ut. Det är kryllar av människor som säljer knark, de rånar, de våldtar. Och jag säger inte att det är alla, men de som det faktiskt handlar om, de behöver polisen och myndigheter ta hand om och faktiskt skeppa hem. Vi vill inte ha det här i Sverige. Är du politiker eller någonting, eller är du vanlig medborgare? Eller? Jag är en vanlig svensk medborgare som faktiskt tycker att det här är för jävligt. Jag vill inte ha det här i mitt land. Alla invandrare som kommer hit och arbetar och gör rätt för sig är jättevälkomna. Men de som kommer hit och förstör och lever på bidrag och bara sätter sig ner och ska ha och ska ha och ska ha. Gör rätt för dig innan du kräver det rätt. Så tycker jag. Vad vill du säga till politikerna då? Jag vill säga till politikerna, varsågod och kom ut och bo i till exempel förorten. Stefan Löfven kan ju ta och sätta sig och fundera lite grann på vad det är han har ställt till med. Fredrik Reinfeldt också. Vi har ledande politiker som inte har en aning om hur det ser ut. De bara tycker till och så ska de vara jävligt goda, va? Men de ska först och främst tänka på de svenska skattebetalarna istället för att faktiskt fundera på de här ensamkommande som kommer hit och bara lever på våra bidrag. Det är inte okej. Vi borde ha en folkomröstning om det här. Men nu. Finns det inte något bra med att man hjälper folk från andra länder? Som självklart. Nej, men absolut. Men då ska de ju också komma från krig. Då ska de också utredas ordentligt. Migrationsverket har så många som ligger på kö. Så de hinner inte. De bara släpper igenom dem. Det är mycket våld. Och det är mycket hot som får de här stackarna som jobbar på Migrationsverket att faktiskt säga okej, du får putt. Men varför får de det? Har de något asylskäl? Oftast inte. De som kommer? Absolut. Men varför är det bara ensamma män som kommer? Var är kvinnorna? Var är barnen? Varför lämnar de här männen sina kvinnor och barn i sticket? Vad är det för ynkryggar som kommer hit? Sätter sig på våra gator och säljer knark till våra barn. Våldtar våra kvinnor, slår ner våra pensionärer. Nej fy fan. Åk hem med dem bara. Ja, det var ord och inga visor. Ja, så tycker jag. Och vet du vad? Alla mina kompisar tycker exakt likadant. Det är bara det att det är nästan ingen som har vågat säga det på grund av att då är man rasist. Man är rasistfascist. Och man är... Ta mig fan inte värd någonting. Men det är vi som har byggt upp det här landet. Det är vi som betalar skattepengar. Det är min mormor och morfar och farmor och farfar som har byggt upp det här. Är jag inte värd någonting? Ska jag inte ha rätt att säga vad jag tycker? Utan att bli kallad rasist? Nej. Jag är inte rasist. Men jag har åsikter. Och de står jag för. Alla dagar i veckan. Det finns nog säkert någon som tycker att du är lite hård i din retorik. Ja, det får de väl tycka då. Men vi lever väl fortfarande i en demokrati så jag tycker vad jag vill. Thank you.